Hej och välkomna till ytterligare en video utifrån mig, Luca Sinjo. Och idag så har jag med mig en ganska speciell gäst, eller vad säger du själv? Josefin Karl. Ja, fan. Josefin Karl heter jag, 21 år gammal och håller också till på YouTube. Ja, och hennes länk kommer att finnas i beskrivningen till hennes kanal. Ni måste kolla in den, ja, för den. Checka. Det är bra grejer. Hon reser fan överallt och har jävligt kul, jag tänker. Och vad ska vi göra nu? Ja, vi ska spela lite FIFA helt enkelt. Och vi tänkte köra en draft. Är det någonting som du har gjort tidigare? Nej, aldrig. Alltså, jag har väl spelat lite med så här kompisar hemma liksom, men inte mindre. Ja, vet du hur mycket 15 000 mynt är? Nej. Nej. Vad mynt? Jag visste inte ens att det fanns mynt. Jo, massvis med mynt. Massvis med mynt, ja. Nice. Okej, okay, så det vi får börja med här nu är att välja en formation. Vilken... Välja information? Ja, formation. Formation. Aha. Okay. Vilken känns bäst tycker du? Aha, okej. Okay. Vad menar de nu? Tre backar. Fyra mittfältare, du ser hur många som är. Ja, men vänta, fyra mittfältare låter skitbra, så tre i toppen. Ja, vi köper den då, lite obalanserat kanske, okay. Men vi löser det. Okej, okay, då ska vi få välja en kapten till vårt lag. Och vi har då Dybala, Benzema och Suarez, du vet han som bits. Han som bits, det lät ju lite kul. Ja, men vi köper Suarez. Vi köper han som bits, ja. Nice. Ska vi välja en vänsterytter här nu då, och ska vi se vad vi får. Insigne, Baldediao. Och nu är det ju så här att man ska ju välja att de ska ha någon slags koppling till varandra. Antingen att de är från samma land, eller att de, ja, till exempel spelar i samma liga eller samma lag. Okej, okay, så vem har vi någon som är kopplad här då? Vi har tyvärr inte det. Nej. Ska vi gå på Insigne? Man ser ju... Låter skitbra. Han är kort och fin. Hur lång är han? 1,63 stark. Stackars grabb. Hur som helst, högerytter. Fick vi lite upp Messi där. Messi, när han ber upp till himlen. Det är hans team of the season kort vilket betyder att han har fått bättre stats helt enkelt. Men då är väl det skitbra eller? Det är skitbra för att han länkar bra till Suarez där, som spelar i samma snyggt lag. Messi. Messi. Det är bra. Gillar du Messi? Messi är en väldigt bra spelare. Alltså jag gillar inte Ronaldo, jag vet inte varför jag inte gör det. Varför? Jag har ingen aning. Är det de rakade benen? Det kan vara det. Det kan vara det, ja. Nej, vi kör bara på vem som helst här, alla var lika dåliga helt enkelt. Och så har vi centrala mittfältet, en ganska viktig position här, ja. Vi har ju ganska bra spelare. Den bästa är ju De Bruyne, men han har ingen koppling till någon. Nej, nej. Då är inte det bra alls eller? Nej. Är det att de matchar inte bra på plan då eller? Nej, precis, de blir mycket bättre om de känner att de kan peppa varandra. Okej, okay, men han Gomez då? Gomez, yes, vi kör på honom, portugisen från Barcelona. Så vi har en ganska bra koppling där. Mm. Så tar vi den andra mittfältaren, in i mittfältaren. Vi har, kan du uttala han i mitten? Gasinski, ja, och så säger vi, man så? Ja, jag vet inte, jag är inte rys. Och så har vi ett jävligt fint skägg här på Ledley. Men ska vi köra på Pirlo bara för att Pirlo. Ja, men okej, jag vet inte om det, men... Du vet inte vem Pirlo är. Aj. Vi kör på vänster mittfältare, Forsberg, vilka, någon Swedish måste vi ha med. Ja, vi kör på Forsberg, han är fin, han är duktig. Och sen har vi då mittbackar. Vi får nog gå efter länk här tror jag. Musacho, Argentinan. Han spelar i La Liga. La Liga, det är alltså den spanska ligan som vi vill gärna ha en länk till här. Boateng, Silva, Ramos. Ramos är fin, eller hur? Men då tar vi Ramos. Ramos, helt tatuerade armar. Vi kör på honom. Sen har vi två belgare från Tottenham, Mascherano, Laporte, Umtiti. Det här känner inte jag någon. Du känner inte igen någon? Nej. Vi kör på Umtiti från Barcelona. Snyggt. Så vi fortsätter med Barcelona-spåret. Men är det Målis? En Målis! Vi har ju Navas som spelar i Real Madrid. Ja. Sen har vi De Gea som ändå är spanjor. Men vi får nog köra på Navas ändå tror jag. Okay. Shoot. Och nu ska vi välja avbytare. Bänken helt enkelt. Okay. Där brukar jag sitta och hänga. På riktiga fotbollsplanen. Okej, jag tyckte så kebab, men det gjorde inte. Kebab? Kebabasele. Det är nära kebab. Ja, men du, vi måste ju ta kebabasele då. Ja, vi ska då, göra det. Kebab, ja. Nice. Och sen fortsätter vi då. Vad många det är att välja alltså. Ja, det är en del att välja här. Säg 85, 83, 88. Man ska kolla för sig bara på fysen. Det kanske måste... Ja, men det är bra. Snabbheten är den viktigaste. Ja, okej. Okay. Och den snabbaste här är ju Gareth Bale. Vet du vad han gillar att göra? Nej, jag vill inte. Kommentatorn säger att han gillar att springa i bergen. Det är därför han är så snabb. Oh, nice. Jag tror inte ett skit på det. Nej, men okay. Han säger det. Men vi sätter in honom där. Det är en bra La Liga-länk. Ja. Och så får vi Walker här då.
bra snabbhet och bra fysik. Ja, men bästa. Ja, det är grymt. Sen fortsätter vi, går lite snabbare här nu. Lukaku, där har vi en beast kan jag säga. När han var 14 var han typ 2 meter lång. Sen krympte han lite. Oj då. Royce, kör vi på. Royce är fin. Parejo. Sen fortsätter vi med Taivo. Vi har en ganska svag vänstersida måste jag säga. Men det är inte så mycket att göra åt. Så det här är det lag vi har nu. Vem tror du mest på i det här laget? Men gud vad svårt. Ingen aning. Jag tror på Forsberg. Ja, ska och Kebab Basile. Höja vänsterkanten. Vänsterkanten, ja. Vi gör så här, vi sätter in Royce där. Så får vi lite länk i alla fall. Så. Okay. De spelar i samma liga. Så, då har vi vårt lag. Nice. Det är klart, nu fan, nu sätter vi igång. Vi kan inte ta ut Kebab Basile. Vi måste välja en tränare också. Vem ser mest seriös ut här? Det har varit nice som svensk tränare, men ja, vi kanske ska Vi har ju Henrik Larsson här faktiskt. Hade inte det varit lite trevligt då? Ja, vi kör på Henrik Larsson. Mm. Så får han snacka lite svenska, skrika lite på Emil Forsberg. Och ja, vi har 100 i lagkemi, 88 i totalbetyg. Och vi pumpar igång matchen tycker jag. Så vi söker en motståndare online. Vi får se hur det här går. Du har spelat FIFA, var det 2-3 år sedan? Ja, det var ju senaste gången, så att, gud, jag blir nervös nu. Du är nervös. Alltså, men nu vill man ju prestera, men ja. Det kan jag inte förvänta mig att göra. Nej, vi får se helt enkelt hur det här går. Okay, du trycker trekant. Och vi kommer att möta Adam Ekblom heter han. Och han, vi spelar faktiskt mot 2 stycken. Ja, men nice. Så att, du kommer vara i de blå, såna där dräkter. Okay. Nu. Och han spelar med Djurgårdskit helt enkelt. Fy fan, fy fan, alltså. Nu måste vi vinna. Heja Gnaget. Ja, vi kan inte förvinna. Okej. Och han har ett bra lag här nu. Han har, eller de har ett bra lag. De spelar faktiskt med en forward på inmittfältet. Inte så bra kanske. Fy fan, är Ronaldo det? Det är Ronaldo med de rakade benen. Så att honom ska vi stänga ner. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ja. Okej, så att cirkel skjuter du på. Kryss passar du på. Det här springer snabbt. Där springer du snabbt. Vad är det här för en grej då? Använd inte den. Nej, okej. Okay. Jag behöver inte veta vad det är. Yes, okej. Okay. Du är den blåa markören. Så att du kommer alltid styra. Herregud, den som det är blått över. Okay. Super Adam. Nej, Supermama. Jag ska bara springa runt här. Ja, vi ska försöka. Nu försvarar ju vi. Och vårt mål ligger på höger sida här. Där, Suarez, ja. Biter sig till bollen. Det där är jag kanske. Ja, det där är du. Oh, vilken passning. Visst var det? Nu har ju Ronaldo bollen. Jag bara springer runt här som en... Kan man tacklas eller? Nej, då får jo, det får du göra. Men cirkel tacklas det där. Jag har den. Ibland räcker det med att man... Oj, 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 oj. Nu är jag som har bollen va? Nej, du glidtacklade honom när jag hade bollen. Okay. Så du förstörde anfallet. Okej, det är inte så jäkla bra. Nej. Sorry för den. Okej, okej, okej. Han har Bale här i skottläge. Jag tar bollen. Nu kontrar vi. Nej! Det gör vi inte! Vad gör du? Men vad gjorde jag? Jag tryckte på O. Cirkel. Cirkel. Varför det? Ska du skjuta från 80 meter? Men varför inte? Fattar jag över? Ja, det hade i och för sig varit någonting. Men nu är det ju så här att det är bara Zlatan som klarar av sånt. Nej! Ja, de har ju ett bollinnehav så här i början. Alltså man säger mig bara springa omkring här. Jag måste skärpa till mig. Ja, nu får du... Ah, vad gör du? Okej, Messi har bollen. Spring bara. Spring. Okej, snabbt, snabbt. Och så passar du. Hallå, hallå, hallå! Hallå! Alltså! Jag bara tyckte att det här är jag fint, men alltså det gick ju käpprätt. Du menar det? Du borde bli så jävla frustrerad på att sitta här med en massa folk som inte kan bete sig på plan. Ja, det känns oj, lite... Det där vill inte jag, nej. Kolla, vad springer du av? Kolla vad du är! Du är offside! Nu har du bollen här. Spela till mig. Nej! Jag fattar inte, jag ska skjuta iväg den. Ska jag inte bara trycka eller ska jag trycka du ska, där passar du. Just det, skjuter i cirkel. Nu har du skjutit 4 gånger från egen planhåll. Nu har vi bollen här, okej, nu kommer jag passa dig på vänsterkanten. Okay. Där, nu har du bollen där. Okej, okay, nu vill jag passa mig och så. Okay, jävligt fel hållpass. Så, nu. Där ja, snyggt. Där hittar vi den första passningen. Följer jag med dig upp här lite fint. Bam, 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 bam. Jag får inte ligga offside, oj det gör jag nu. Ja. Inte var offside. Så in i boxen då och så bara okay. Spammar du cirkel. Nej! Ja, vi har vårt första anfall. Vi är på G. Vi är på G. Vi har det här. Och så nu har ju Ronaldo den här bollen. Ja, ja. Vi har inte släppt in ett mål än. Det är positivt. Det kanske kommer här nu med Benzema. Nej, det gör det fan inte. Där har vi det, ja. Och så kom skottet igen. Jobba, jobba på den! Stressa honom!
Okej, vi har vinkat, vi sätter press. Vi trycker ner honom här i hörnet nu. Gud, nu blev jag helt insatt i det här. Ja. Det krävs fokus. Och Messi, Messi, ta bollen då! Är de bra de vi möter? Om du de är döma? Fruktansvärt dåliga. Ja, okej. Men det är ju skönt. Okej, nu måste vi tänka här. In i mitten. Där ja, där ja. Och så... Ska jag inlägga eller? Nej! Inlägg från mitten av planen. Men vad fan, jag är van vid bra skott liksom. Ja, passa! Nej! Varför trycker du på fikan? Jag har damp och tänker att du bara skjuter iväg bollen så Hawaii liksom. Men nej, okej, jag ska inte göra det. Det är inte Tommy Söderberg som coachar det här laget. Nej, och så passar vi då! Där ja! Vilken fin Niklas! Bam! Nej! Vad? Straff! Det där borde vara straff! Han får ju fan höja sig nu. Kan man tacka? Nej, det kanske jag inte ska göra. Du ska passa bollen. Där ja. Alltså, domaren har ju tappat matchen. Han har blivit mutad. Nej, det är tråkigt att man ska behöva dribbla av alla. Sen blir fälld i straffområdet. Och så är domaren mutad. Okay. Men det känns som jag börjar... Det är så 0-0, alltså... Vi har ju kommit in i matchen nu. Ja, alltså... men lite faktiskt. Vi börjar det bli lite bättre. Ja. Ja. De slår ju mest långbollar, men det gör i och för sig... Vi också. Ja. Eller, ja, jag gör det. Även om det inte är med vilje. Kebabsele. Vilken tackling. Där har vi bollen. Nej, skjut inte. Men alltså vad fan? Alltså så fort vi skapar något så bara pajar det. Alltså för fan. Det stämmer. Ja. Det stämmer. Bam, bort. Kebabsele. Skjuter bort den. Han har tränat hela livet. Kebab på nätterna, rensningar på dagarna. Frispar. Nu har vi läge här då. Vilken fint. Nej, vilket... det var ju ett fint anfall i alla fall. Fan, alltså det är det finaste vi har haft ju. Ja, ja men... Kolla hur snyggt, var det du som gjorde det på något sätt? Eller den gjorde det så automatiskt liksom. Alltså snurra runt såhär och finta. Det var jag. Messi! Skjut! Men fan! Det är den enda gången du ska skjuta! Nej men jag tryckte, men det går inte. Okej, okay, någonting fel måste jag gjort, men okej, okay, kom igen bara. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Nej. Där ja, där satt den bra. Det är en bra rensning. Damn. Bara man så går där överallt. Ja. Så, nu, är det här de är istället för på matcherna? Men det är det man undrar ju vart de är på typ såhär derbyn av Skanavik liksom. Där ja! Där! Nej men så kom jag in! Så är jag in i dig liksom, inte okej. Bam! Det är skott på mål. Bort. Bort. Vad händer nu? Varför trycker du på den knappen? Vad tryckte jag på? Du tryckte på mittenknappen och nu ser vi ingenting. Ja, det är en jämn match. Ja, det är lika ju på. Ja, de har lite mer vanliga, lika många tacklingar. Är det en sämsta du har spelat med? Nej, det är det inte. Det finns en kille som heter David. Okay. Han är, jag försöker inte spela med honom, men jag kan tänka mig att han är sämre än vad du. Där då! Skjut! Nej! Domar! Hur kan du blåsa där? Jesus. Passar vi? Okej, straffar. Nu är det så här. Det är så, alltså. Du styr din spelare med spaken. Så du springer fram, så. Mm. Och så skjuter du bara där. Och skjut inte för mycket åt sidan, utan skjut liksom den vinkeln. Okej. Och du kommer även få stå i mål. Och då slänger du dig så här, bara nu till exempel. Med högerspaken. Okej. Högerspaken, den. Okej. Okay. Du bara drar den åt ett håll när han skjuter. Nej! Var ju rätt håll i alla fall. Ja, det var rätt håll. Nu ska du skjuta en straff här. Så du springer fram lite lätt och så cirkel skjuter du på. Nej, det är kryss. Du springer fram med den. Ja, just det. Så och så, ja. Ta inte in för mycket utan bara lite lätt. Ja! Det var roligt om man tror att det är du som har lagt den här straffen. Men du tror att du är helt bakom flötet. Nej, jag är ju där! Gud! Alltså, vad är det som händer? Är det jag? Det är jag. Nej! Nej, fy lilla. Ja, nu ligger vi illa till. Jävlar. Ja! Den är viktig! Snyggt! Okej, nu... Ja, det är så läckert! Yes! Underbart! Den är som är på! Yes. Kul. Yes, okej. Okay. Skjut straffen då, din jävla sopa. Ja, då jag. Yes. Läser dig som en bok, mannen. Okej.
Ja, vi är tillbaks! Vi är tillbaks! Det står 2-2. Åh, vad nice! Okej, nu straffan. Måste jag ta den här. Ja. Nej, det måste ju inte, men, nej, men du får ju gärna bra. Göra det. Ja, men spring då. Ja, du tar den! Yes. Det är så viktigt! Och nu sätter du den här så vinner vi matchen. Är det sant? Mm. Okej, det här hänger från mig alltså. Åh, gud. Okej. Nej, men seriöst, det måste ju vara riktigt rätt. Jag måste ju gjort helt fel alltså. Det där var inte så kul. Oh! Fan vad nice! Nu har jag. De har missat 4 straffar idag. Ja, då har vi nice! Okej, får vi se en dab då? Fan vad mäktigt. En dab, kom igen. Damn! Nice. Och sen till. Damn! Ta den! Sick! Fan vad viktigt, du förlorar mot oss. Fy fan. Vi håller nollan. Det är bra, det är skitbra ju. Ja, vår back i matchens lirar. Inte helt oväntat kanske. Men vi vann på straffar och vi är vidare. Vi fick 583 mynt. Fan vad gött, men nu kan det bara bli bättre liksom. Ja, det vet jag bara. Men vi kommer vara mer samspelta nästa match. Det kan jag lova i alla fall. Yes, vi vann ju på straffar, vilket var jävligt skönt ändå. Ja, att vi låg under med 2-0 efter de 2 första straffarna. Vi tog 4 i rad, eller ja, 4-5 i rad. Och vi bestämde oss för att inte fortsätta spela rakt igår sådär. Så att vi vill spela med ett bättre lag, och det här är ju mitt lag. Och den här gången ska vi fan ta det, helt enkelt. Alltså, vi ska göra mål. Ja, nu gör vi mål. Ja, vi in med bollen i mål. Markoolio har sagt det, och jag förstår precis nu vad han menar. Men verkligen, det är nu man fattar liksom innebörden av det där. Får ge fan, jag tappar, tappa inte bollen! Men vad fan, funkar min kontroll? Den funkar! Det är inget fel på kontrollen. Fel på kontrollen, riktigt äckligt. Aj, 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 Felix. Yes, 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 här då! Ja, där har du faktiskt tur. Alltså, snor du den från mig? Men varför spring då? Jag försökte, men du sprang ner mig. Han får, du vet att han får lite där, så. Han får lite extra fart på grund av att håret på benen inte. Ja, jag tror också det. Vad gör hans mål? Vad hände? Alltså, jag måste ju vara lite ärlig där. Jag skulle ju ha passat den till dig, men jag visste att det skulle gå åt helvete. Ja, det är bra brytning, David Luiz. Ja, men vad är det med dina skott därifrån? Okej, men okej, vänta. Nu ska jag bara foka på krysset här. Oh, vilken passning. Nu tryckte du in en knapp. Men bort med dig! Alltså, nu tog du bollen från mig igen. Men alltså, nu är jag ute och cyklar liksom. Det här känns inte alls bra. Nej, det gör det inte. Okej. Okay. Ronaldo! Ja! Nice! Vad skön känns det jävla mål. Ja. Fan, Ronaldo kanske inte är så tokig ändå. Ja. Bra. Nej, vi kör en dab på det. En dab. Okej. Dab! Ta den! Vad gör målvakten? Han är ute på plan. Han vill ut på plan. Ja, han vill. Han var ju ute där och flaxade tidigare. Jag vet inte vad han är på, men vi har 1-0! Igolasso, det är Si och det är Ronaldo. Mannen med de finrakade benen. Epilerar han eller vaxar han, tror du? Jag tror fan han epilerar. Okej, okay, Josefin, nu när jag har dig här. Det är nog många grabbar i 13-14 års åldern här. Ja. Vad skulle du ge dem för tips för att snacka med tjejer? Nej, men var lite så här skön och god liksom. Inte leka så här hard to get, utan bara vara så här, visa vad ni känner liksom. Inga jävla fuckboys här inte. Åh, nu passar du. Åh, det är Ronaldo. Bam. Tackla ingen där nu inne bara. Åh, hörna. Ja, men var lite skön och bara ja. Är det coolt med moppe? Men det kan väl vara nice liksom. Och gärna skjutsa brudarna liksom. Kom med en så här hjälm till dem och bara här. Nej, men nu tryckte du på den där knappen igen! Hur ser jag? Ja, du har bollen, du har bollen. Oh, mamma. Så. Där, ja. Nej, shit. Det var dåligt. Nej, men det där är fan lite svårt ju. För att så här, många, ofta är det så här, du vet, att tjejer liksom så här, blir de intresserade av dem som de inte kan få liksom. Så att ibland kanske man ska vara lite svår ändå. Vaha, okej. Okay. Så det är komplicerat alltså? Det är jävligt komplicerat. Eller jag funkar inte så där, men jag märker ju liksom att det är ju lite så där. Så, liksom. Va? Jag vet faktiskt inte. Jag är inne i det här nu, så jag endast bara säger. Okej. Nej, men det är en sak som... Jag har ju faktiskt på min YouTube-kanal så har jag raggningstips. Är det så? Ja. Så att där kan man gå in och kolla faktiskt. Där säger jag så här riktigt sköna raggningsrepliker som faktiskt funkar. Jag har fått mycket så här beröm för att de faktiskt funkar. Är det så? Ja.
Okej. Okay. Lite roliga så här sköna raggningsrepliker man kan dra liksom. Oh. Sånt är lite kul. Okej. Nej men åh, jag fortsätter gå. Ja, det syns jag där. Sköter dåskap. Nej men en sak är ju ganska säker, vi killar kommer aldrig förstås på er tjejer. Nej. Så är det. Nej men tjejer får bara lära sig bli lite tydliga kanske. Men killar du, är inte så jävla lätta heller. Jo, killar är lätta, allting är tydligt. Till exempel, passa! Där ja! Nej men vafan. Inte så här, passa, kanske. Så som du är inne på nu. Nej men du vet, man måste ju andas lite bam bam bam. Nej, det är... lite för hårt framspel. Ja, det var ju framförallt ett skott. Messi. Det skulle vara kul att liksom höra en sån här kommentator på det här. Du vet var du är nu va? Nej. Där. Där ja. Där. Du är uppe och firar i publiken. Man måste kunna lägga med klacken liksom. Ja. Åh, skjut! Skjut? Ja! Ja, det är sant. Men nej! Fan! Det där är nära. Oh. Det är nära. Du missar öppet mål. Jag vet inte. Men ja. Det är inte, det är inte det blåser mycket på planen liksom. Det blåser på planen. Här då, här då! Nej, men så vänta! Jo! Åh! Nej! Åh, oh, liksom! Åh, oh, gud! Oh. Och matchen är slut! Är det sant? Vi har vunnit! Vi vann den! Det är en victory dab! Stil! Dab! Fan vad viktigt! Fast man dabbar bra nu framför kameran. Det är så? Ja, man kan hoppas att man kan det. Ja, nej men det är viktigt inom FIFA att dabba på rätt sätt. Det är det? Ja. Okej, okay. Ja men det är bra att du kör den. Ja, nej men vi vann matchen, vi har vunnit med 1-0. Josefin, du har spelat FIFA här nu. Ja. Är det någonting som du kommer börja med på din YouTube? Alltså grejen att varför inte? Det verkar ju skitroligt. Alltså jag kommer ju gå hem och försöka bli bättre. Du ska köpa en PlayStation? Ja, bangar inte. Nej. Det är bra, det är bra. Det är ju väldigt roligt. Ja, men tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Det har varit underbart kul att spela med dig Josefin. Vi släppte inte in någon mål. Nej, vi höll nollan. Vi gjorde det. Det är underbart. Och glöm nu för 17 inte att gå in och subba på hennes kanal och kolla in alla videos hon har. Alla. Då sa du, raggningsrepliker. Ja, raggningsrepliker. Jag vaxar en hårig kropp på någon film och lite roliga vloggar och snart kommer surströmming. Alltså det är det värsta jag har gjort. Ja, kolla in det så ja. Syns vi nästa gång. Ha det bra. Hej.